Dad. Hur var du världens tråkigaste hund, eller? Clyde, vill du byta med dig? Ska du byta med Clyde? Varsågod, ta och byta då. Och byt. Men du är så busig nu. Det är högre i rang, vet du. Mm. Det är högre i rang, vet du. Det var mindre.